Träna, prata. Hus och hem, ringa vaktmästaren 3. Min vask är sönder. Ring, ring. Hej, det är vaktmästaren. Hej, jag heter Lina. Jag bor på Gröngatan 4. Min vask är sönder. Det var tråkigt att höra. Jag kan komma till dig på onsdag klockan 4. Är du hemma då? Nej, jag kan inte vara hemma då. Passar torsdag klockan 7 bättre? Ja, det går bra. Okej, då kommer jag då. Hej då! Tack så mycket. Hej då!